Hallå eller! Idag är jag taggad, för idag så ska vi öppna Skin Citys adventskalender. Den här kalendern är tyvärr redan slutsåld. Den sålde slut på några timmar vid lansering, precis som den brukar. Förra året så fick jag inte ens tag i någon, men i år har jag fått tag i en. Den här kalendern har jag höga förväntningar på, för den här kalendern kostar 1500 kronor. Jag har inte köpt så många fler kalendrar nu på grund av att jag har inte råd med fler. Jag har öppnat närmare 30 kalendrar. Det kommer den här, väldigt väldigt snart så kommer också Max adventskalender. Och det kommer några till efter det, men inte speciellt många, för att jag är förstört fattig just nu. Så här ser den alltså ut, det kommer i en enorm necessär. Alltså verkligen enorm. Den här hade ju typ varit perfekt om man reser mycket. Allt smink, all hudvård, I love it. Alla såna här små luckor kommer i små påsar som inte är återvunningsbara, förutom att du kan använda dem igen, vilket jag tycker är ganska käckt i och för sig, för det står inte Skin City på någon av de här. Så jag kommer nog faktiskt att spara de här påsarna och kanske göra en adventskalender nästa år till min systerdotter eller sådär, eller någon av de andra ungarna. Nu i alla fall ska vi köra igång. Som vanligt så önskar jag att ni använder mina reklamlänkar när ni köper en adventskalender, oavsett vilken adventskalender ni köper på. Men eftersom den här är både slutsåld och jag har ingen reklamlänk till Skin City, så får ni gärna stötta mig genom att lämna en kommentar och dela det här klippet till era vänner eller på Instagram eller så. Här i ligger också som en liten, vad ska man säga, jag vill inte visa er för mycket. Här är alla korten på vad allting är för någonting. Jag tror att de ligger i ordning, så kanske kan jag använda dem, för att jag kommer inte veta vad alla dessa saker är. För Skin City har ändå ganska avancerade saker som inte jag har. Men nu ska vi leta efter, det här var något som sticker ut, det vill jag inte se. Vi ska leta efter lucka nummer 1, 11, 1. Den ligger i ordning tror jag. Så vi börjar alltså öppna Skin Citys adventskalender 2019. Och jag är löjligt taggad och har löjligt höga förväntningar. Det här är, tror jag, den dyraste kalendern jag öppnat hittills. Jo, men det är det. Det kommer vara den dyraste jag öppnar på kanalen överlag i år. Så jag har väldigt höga förväntningar. Då ska vi se, i lucka nummer 1 så är det, ooh, från deras nya märke Make the Make, så är det Melon Moisture Mist. Jag har testat en hel del saker från Make the Make. Jag älskar deras penslar. De har en hel del bra grejer, men jag har inte testat den här och är löjligt taggad. Gud vad roligt, första luckan. Jag tror också att det här är en full size, 75 ml. Det känns som att det här är full size. Jag ska ställa produkterna på ett håll och påsarna på ett håll, och sen ska jag ha de här korten någonstans ifall vi behöver veta något. Första är alltså då melonmisten. This spray also keep your makeup fresh all day, står det på den. Spännande, då ska vi se då. Lucka nummer 2. Åh, gud, jag var så nervös att jag inte skulle få tag i den här kalendern, men det gjorde jag. Nästa är från märket Medic 8 och det här är deras micellär mousse. Det här är alltså en rinse, effortless rinse off cleanser. Och det här är en 40 ml flaska, stor, men inte en full size, för det är ju rengöring, men ändå en stor size. Medic 8 är också ett väldigt dyrt märke och ett väldigt fint märke. Så spännande, nu ska vi se. Micellär mousse, a gentle but effective mousse cleanser that removes makeup and impurities. Spännande, jag har aldrig testat någonting från märket Medic 8. Jag ska ta en slurk i luring. Lite Trocadero liksom. Jag satt lite i halsen. Lucka nummer 3. Väldigt söta påsar, det måste jag säga. Det måste jag verkligen säga. Och det är ändå värt att det är en stor necessär. Alltså, de flesta kalendrarna så slänger jag ju bara ändå. Lucka nummer 3. Där i, jag ska lägga lilla påsen. Där i så är det Resurfacing Glow Toner. Glycolic Hydrating Essence. Med glycolic acid, niacinamid, hyaluronic acid, provitamin B5 och kamomill. Från Institutium. Aldrig hört talas om. Det här är alltså en glow toner. Så det här är alltså en toner som gör att dina fina linjer syns mindre, rynkorna mindre, porerna ser mindre och ska jämna ut hudtonen. Alla de sakerna som jag gillar såklart. Gud! I'm very excited. Lucka nummer 6, också det var för övrigt en bra storlek. 50 ml räcker längre än vad man tror. I lucka nummer 4 så är det en Reveal Your Most Radiant Skin Professional Grade At Home Peel från Dermalogica. Det här är alltså Dermalogicas Rapid Reveal Peel. Jag har varit på en Dermalogica
ansiktsbehandling eller med deras produkter och haft den här, tyckte mycket bra om den här, men lite snålt med en eller? Kalendern kostar 1500, så jag har lite högre krav på den här kalendern än vad jag nödvändigtvis har haft innan. Och en sån här tycker jag är lite snålt, även om Dermalogica är ett ganska dyrt märke, så tycker jag att det är lite snålt. Men väldigt kul produkt, jag tror att det är väldigt många som skulle älska den Rapid Peelen, för det är en sjukt bra produkt. Lucka nummer 5. I lucka nummer 5 så är det Paula's Choice Defense. Det här är alltså en antioxidant pore purifier. Jag vet inte riktigt vad det är. Eller alltså, jag kan läsa liksom, jag ska bara se. Jag kanske blir klokare. Det är alltså en antioxidant pore purifier. Men ska jag ha den över hela ansiktet? Är det en kräm? Gently shape before use. Gud, jag har ju småkorten. Varför fuskar jag inte? Nu ska vi se. A super light and antioxidant rich serum that helps control daily damage. Okej, okay, så det här är alltså ett serum. Då är det ett schysst size. Det här är ändå 5 ml. Serum är dyrt. Serum är också väldigt, väldigt, alltså man behöver väldigt, väldigt lite. Excited. Jag däremot jag har inga direkta problem med mina porer. Jag har lite smutsiga porer på näsan, men jag tror att den här får ett bättre hem hos någon annan. Men jag har ju hört väldigt bra om Paula's Choice och det här, jag använder den i morse, det är därför den står framme. Det här är ju Paula's Choice nya mask med just Skin City som jag har älskat. Så kul med lite mer Paula's Choice. Lucka nummer 6. So nice. Okej, okay, i den här så är det, nu ska vi se, från Skin Medica, deras HA5 Rejuvenating Hydrator for all skin types. Ooh. Ah, nu ni. Det ser det bra att de har de här korten, för att jag, det är så mycket märken som jag inte håller koll på Skin City, det är så himla roligt. Det här är alltså en Ultra Moisturizing Fluid som har 5 olika typer av hyaluronic acid. Gud. Snacka om att ge åt, den här ska jag definitivt testa. Älskar hyaluronic acid. Och I like it. Lucka nummer 7. Än så länge så är det bara storleken på Dermalogica som jag har att klaga på. Självklart blir det ett overall betyg också såklart. I lucka nummer 7 så är det från Tata Harper Reparative Moisturizer. Lite litet sample kommer jag tycka att det här är. Det här är, hur många milliliter är det? 10 milliliter, inte jättelitet sample. Den här kommer man absolut kunna använda och få en bild av vad man tycker. Men det här är alltså en Reparative Moisturizer. En silky rich formula som har flera biokompatibla hyaluronic acids och natural humectants, alltså naturliga saker att, gud, svenska och engelska, att återfukta huden med eller behålla moisturebalansen i huden. Mangosmör, honey är det också. Spännande, mycket antioxidanter. Tata Harper är också, jag vet inte om man säger så, det känns inte som att folk säger så, är ett väldigt populärt, det är också glas. Till och med provet är glas. Fancy, men det är ett sånt där märke som väldigt, väldigt många pratar om. Så det är något väldigt kul. Lucka nummer 8. Där är det någonting. Från Make Prem, A Beautiful Skin Made During Your Sleep. Peel Me. Radiance Peeling Sleeping Pack. En lysterivande gel ansiktsmask som ger näring och exfolierar när du sover. Spännande. Lite snål size återigen, men ganska bra ändå. Jag är ingen sån här super baby sizer, vilket jag, det är liksom inga pappersförpackningar, men de är ändå, ja, vi får se. Det beror på hur många så här full size grejer eller större sizes vi får under tiden vi går. Lucka nummer 9 är, från Dermazurik Laboratories. Så det är deras Foamer 15 Exfoliating Cleansing Foam med 15% glycolic acid. Min hud, om av alla aciden, glycolic, lactic, salicylic, så älskar min hud i ordningen glycolic acid, lactic acid och sen salicylic acid. Och jag är alltid glad när det är glycolic, för att jag tror att det är den, och det är bara min tro nu, så tror jag att det är den som flest människor, alltså det är bra att börja där i det hörnet. Kul, Dermazurik, återigen en cleanser och ett cleansing foam. Känns som att det är en grej alltså. Lucka nummer 10, det är någonting, det är flera saker här i.
två stycken små saker tror jag. Och här i, jag gillar verkligen hur man öppnar de här luckorna. Här i är det ifrån märket SkinCeuticals och det här är deras Prevent och Correct Mature Skin Treatment och Antioxidant Serum. Tror inte att det är för mig, jag är inte mature direkt och jag tror inte att min hud behöver så jättemycket antioxidanter, men ja, serumsizet är ju ganska okej. Där har vi återigen den här, det här kan jag tänka mig är 5 ml eller? Det står faktiskt inte på, jag kan tänka mig att det är 5 ml och den här är lite för en kräm dock tycker jag, men. Jag kan inte gilla allting och man kommer inte gilla allting. Om allt funkar inte heller, det är en adventskalender, allt kommer inte funka för din hudtyp. Men jag har inget problem med att allt inte kommer funka. Det är kul att få testa saker från olika märken. Se vad man känner och vad man tål och sådär. I lucka nummer 11 så är det från Wish Trend, så är det deras Natural Vitamin 21.5% Enhancing Sheet Mask. Jag förväntade mig lite sån här Korean Beauty typ och det här är Antioxidation, Skin Tone Improvement, Calming och Moisturizing. Kommer 100% att testa. Min hud mår inte jättebra just nu, så att jag tror att vi skulle behöva köra lite antioxidant, lite återfuktning och lite gott i gott till huden. I like it! Lucka nummer 12. Gud vad jag snackar den här videon, sorry, det här kommer bli en lången. I den här så är det från James Reed Gradual Tan. Att alla adventskalendrar envisas med det här. Jag vill inte ha busprodukter. Men jag är säker på att någon annan kommer bli glad över de här. De här tanning misten har ju blivit populära som tusan. Men alltså jag orkar inte. Nu får det vara. 13! Då har vi alltså 11 luckor kvar efter den här. Spännande då. Från Make the Make igen. Det här är deras Hyaluronic Gloss Pot och deras Vitamin E Illuminating Balm. Jag har inte den här duon, men jag har glosspottet. Nej, jag har vitamin E-balmet. Älskar. Det här är en produkt som jag tror att många tycker om. Kul att de har gjort en dubbelsider. Jag vet inte om man kan köpa de här om de är gjorda specifikt för kalendern. Oavsett, supertaggad på att testa glosspotten. Den vet jag jättemånga som tycker bra om. I det där, var det där 14? Nej. 13 väl? Eller? Här ligger 13. La jag den någon annanstans? 14, den hade gömt sig. Här är lucka nummer 14, jag tyckte väl det. Lucka nummer 14 är någonting stort och det här är från märket Hygge. Och det är deras All-in-One Mist. Och det här är också någonting koreanskt tror jag, eller någonting asiatiskt i alla fall, för att jag kan inte läsa ett ord. Men på sidan så står det Product Description, ett ansiktsvatten som vårdar och återfuktar huden. You have me at återfuktar. All-in-One Mist, det här är alltså ett ansiktsvatten med i mistformat. I like it a lot. Jag gillar ju inte att ta saker på bomullsrondeller, jag har redan rensat, alltså du vet så. Men sjukt bra, den här vill jag så taggad på att testa. Shit, vad roligt. Vad sa vi nu? Det där var 14 var vi överens om, va? Då är det lucka nummer 15. Och i lucka nummer 15 så är det mycket toners, eller? Det här är från Claire's Supple Preparation Facial Toner. Och den här känns det som att det är riktigt många som snackar om. Den här, alltså Claire's överlag är väldigt, väldigt populärt. Facial toner. Jag vet inte om det står någonting mer. Nej, men alltså det ser nice ut. Jag gillar toners. Det är någonting som jag alltså tycker är svårt att hitta bra som jag tycker om. Så jag har ingenting problem. Men det här var fjärde tonen vi fick, eller? Och det är bara på lucka 15. Jag vet inte. Behöver vi så många toners, tycker ni? Lucka nummer 16. I lucka nummer 16 så är det från märket Priori Skin Decoded. Det här är deras 2 Foliant Peel, skrubb och exfoliant. Så det här är alltså en exfolierande produkt, Weekly Exfoliant. Ganska schysst storlek, 20 ml, inte dumt alls. Sedan är det lucka nummer 17. Jag ska försöka inte tjata så himla mycket. Ni får väl fråga ner i kommentaren om ni vill veta något mer om det. I den här så är det någonting från Skin City, jag ska se. 17, Skin City. Det är två saker, det är The Lotion Mask, Unique 3D Cutting for Perfect Fit on the Face. Och en Kokeshi. Så det här är alltså en
The lotion mask is a smart little tablet that transforms into a facial mask when using combination of your water-based toner or serum. Kanske därför vi har fått så många toners. Men det här är alltså som små utvecklingsbara, vad ska man säga, viskosmasker som man själv fyller med toner eller serum. Och aldrig testat en sån, så det vore kul. Sedan har vi fått då den här lilla Quishy-dockan, som jag tror är speciellt bara för kalendern. Jag vet inte riktigt, jag har inte handlat tillräckligt mycket på Skinsit att jag vet vad grejen är med de här. Men det är säkert någon som kan berätta det för mig nere i kommentarerna. Tänker jag. Se, var det 17? Yes. Och sen är det lucka nummer 18. Vi ska se här, i den så är det Verso. Wow! Jag tänkte köpa sån här nu för de har 25% tyckte jag att jag såg idag på Verso på Skin City. Och det här är deras eye cream extra nourishing. Och den här säger alla är så jävla bra. Jag har ju så torra underögon och lever för en bra ögonkräm. Och alla säger, när jag säger det, jag vill ha en ny ögonkräm, då säger alla det. Verso, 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 Verso. Och jag bara, wow, nu har jag en. I'm excited! Det är kul att det var den bästa luckan hittills. Lucka nummer 19. Det har varit några riktigt bra luckor och några luckor som jag har varit lite what do I do with this? I nästa så är det från Bio Droga MD. Den här har vi fått i någonting annat. Undrar vilken adventskalender det var. Det måste ha varit någon av de senare. Det här är i alla fall deras Moisture Perfect Hydration 24 Hour Care. Undrar vilken kalender det var. Den har jag i alla fall fått tidigare. Så nu har jag ju två. Lucka nummer 20. Hoppas det är någonting riktigt, riktigt bra i 24. I, ja! Ja! Skin City gick ju ut med i veckan att de kommer släppa ett, sitt eget hudvårdsmärke. Och det här är från det, det här är Skin City Care. Och det här ser ut som en full size i alla fall. Det här är deras Mellow Moisture Mask. Use twice, eller once or twice a week. Okej, den här ska vi slänga i badrumsskåpet. Dirr. Så löjligt taggad, alltså verkligen. Jag är lite sugen på att göra ett sån här testar hela Skin Citys hudvårds i en hel månad och göra en recension för er. Är det någonting ni är sugna på så lova att lämna en kommentar angående det. Men den där, oj nu slängde jag, åh glas serum på marken. Men den där, åh vad roligt, det var jättekul att få tycker jag. Alltså verkligen. Sedan är det från Akademikliniken, deras Pure Hand Cream. För det första, älskar Akademikliniken. De gör några av mina absoluta favoritprodukter och alltså handkräm. Till jag. Vet ni hur många handkräm jag äger nu efter alla dessa adventskalendrar? Precis innan den här adventskalendersäsongen drog igång så hade jag precis gjort av mig med typ hälften utav alla handkrämer från förra året. Och nu har jag fått ännu fler. Och jag har aldrig testat en handkräm från Akademikliniken. Ändå kul för jag älskar handkräm. Nu är det tre luckor kvar. Lucka nummer 22. I lucka nummer 22 så är det från Sensai, deras Total Lip Treatment. Och den här, så här ser den alltså ut, är jag ganska säker på att jag har testat innan och älskat. Jag har ju problem med mina läppar, händer, knäveck. Ögon är jag väldigt, väldigt torr runt, det är på grund av mina tidigare eksem. Så jag alltid är ute efter bra såna här treatments. Och Sensai är ju ett väldigt, väldigt bra märke och ett väldigt, väldigt dyrt sådant. Så 5 ml läpptreatment är ändå väldigt, väldigt bra. Så I like it. Nu har vi två kvar här. I, nej det är tre. Det är 25 luckor. Oh my lord. 23 då. Där är det, nej men, en till lotion, eller alltså en till essence, eller ansiktsvatten, eller vad, det här är en lotion. Kodosh, lotion peeling lotion, och då undrar jag, är det en glycolic, det är en lactic och glycolic acid peeling lotion. Spännande, tycker jag. Gud, jag är så taggad på att sätta mig och läsa igenom de här lite mer. Det kommer jag absolut att behöva göra, se vilka jag ska ha kvar, vilka jag inte ska ha kvar, vilka som inte är värt att testa på min hud. För som ni märker så har jag inte lika bra koll på det här på Skin City sortiment som jag har på resten. I lucka nummer 25 så är det Dr. Surgical. Det här pratar alla om. Det här märket. De har bytt namn nyligen tror jag. Det tycker jag att alla pratar om. Royal Vita Propolis 33 ampull. Det här är alltså en ampull. Ooh! Okej, okay, det här är alltså något typ av serum tror jag.
Vi ska se här. Eller ampullleverserum. Ampull med många vårdande funktioner. Innehåller en formula med extrakt av propolis och bidrottninggelé. Som ger trött hud nytt liv utan att klibba eller tynga. Okej. Okay. Den ska magasen smörja på sin kropp. All over. Just saying. Lucka nummer 25 då. Det här blir väl extra då. Jag visste inte att det var 25 luckor faktiskt. Spännande. Här i så är det från... Oh! Nej! Åh, oh, vad roligt! Sånt här gillar jag. Det här är Skin City's Pre-Cleansing Oil och det här är alltså ett oilstick. Är det här från det nya också? Nej, det här måste ju vara något som Skin City haft tidigare, eller? Måste kolla på det. Men det här är alltså en sån som man... Så att det löser upp allting och så sköljer man av. Gud, vad rolig extra produkt liksom! Okej, nu snabbt kör vi en liten recap. För det första, sjukt bra necessär. Kommer 100% att spara. Det finns en del saker som jag tycker sticker ut. Ampullgrejen som vi precis fick. Det här cleansing sticket gör mig jätteglad. Masken från Skin City's nya range. Nu ska vi se här, all in one misten. Båda make the make grejerna, för det vet jag att många av er är sugna på att testa ifrån. De sticker absolut ut. Vad sticker ut mer? Versus eye creamen för mig alltså. Alltså den här har jag hört sjukt bra om. Och de här två cleansersarna, det kändes väl kanske lite överdrivet med två stycken cleansers och båda är i mousseform, men I like it. Och resten är också bra grejer, men det är de här sakerna som för mig gör att kalendern blir värt det. Lip treatmenten var också nice, fast en sai. Alltså jag gillar dessa också, jag är övertygad om, masken också, sheetmasken. Och de här lotion, ja men ni hör ju. Överlag så är jag väldigt väldigt nöjd med de här. En del saker är i det minsta laget, men en del saker är också i det största laget, vilket jag tycker känns bra. Jag tycker att det är en värd kalender. Jag vet att det är väldigt många som har varit så här: åh, Skin City har den bästa kalendern ever. Och många som har varit helt tvärtom och bara, gud vad ovärt. Och den kostar 1500. Det är inte alla som har råd med en kalender för 1500. Men har man 1500 över, man tycker att hudvård är roligt som jag tycker, då tycker jag absolut att ni ska kika in den här kalendern, hörni. Men jag ska läsa på lite mer och sådär innan jag väljer ut vilka grejer jag ska ha kvar. Det här som är här kommer definitivt att få stanna kvar hos mig. Hoppas att ni är taggade på fler adventskalendrar, för det kommer fler. Men tills dess, glöm inte bort att lämna en kommentar. Dela gärna den här videon. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Och sen syns vi igen i min nästa video.